Ja, shalom och välkommen till Björkneskyrkan den 2 november. Va? 2 december. Välkomna till Björkneskyrkan den 2 december. Jag såg november framför mig, men det var december som var helt rätt. Och alla är hjärtligt välkomna. Och vi ska tänka så här att vi försöker fira Herrens högtider så mycket vi kan. Idag är det sabbatsgudstjänst. Om 2 veckor så tänkte vi att vi skulle fira Chanukka och ha en stor fest. Och alla får komma med det de har som de vill bjuda på, och vi kommer bjuda på någonting. Så får vi se. Blandar vi ihop allt det där och har både lovsång och dans och förbön. Och skulle tro att vi kan få lite ordet predikat också. Som sagt, ska vi börja med lite lovsång? Ja. Välsigna dig, Israel. Vi välsignar dig, Israel. Guds plan är för dig, Israel. Skall fullbordas. We bless you. Israel, we bless you, Israel, God's plans for you, Israel, shall be fulfilled. Pray for the peace of Jerusalem. Pray for the peace of Jerusalem. Jerusalem shall live in peace.
Shalom, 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 Jerusalem, shalom, in peace. Nu klingar sången i Jerusalem. Nu klingar sången i Jerusalem. Nu klingar sången i Jerusalem. Och välgång över alla som där bor. Shalom, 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 shalom. Och välgång över alla som där bor. Vi ber för freden i Jerusalem. Vi ber för freden i Jerusalem. Vi ber för freden i Jerusalem. Och välgång över alla som där bor. Shalom, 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 shalom. Och välgång över alla som där bor. Ska vi ta den där Osir Shalom? Ja, eller? Jag tänkte på den också. Osir Shalom, bim rabo, Yasher Shalom aleinu, vi al-kol Yisrael, vi imru, imru, Shalom, Yasser Shalom, Shalom Aleinu ve'al kol Yisrael. Yasser Shalom, Yasser Shalom, Shalom Aleinu ve'al kol Yisrael. Han som råder i himmelen med frid, han låter friden komma till oss. Ja, till hela Israel. Låt oss säga amen. Han ska ge oss frid. Han ska ge oss frid. Friden kommer till oss, till hela Israel. Han ska ge oss frid. Han ska ge oss frid. Friden kommer till oss, till hela Israel. Och eftersom vi är här på sabbaten, och vi ska snart tala om hur viktigt det är att vi följer Herrens högtider. Men det är ju sabbat, så då ska vi sjunga den här Shabbat Shalom. Och nu är det så här att Yvonne har ett barnbarn, en son. Så han kommer så gärna hem till oss och firar sabbat. Han vet ingenting annat, men han tycker sabbat är roligt. Och så när vi sjunger de här sångerna, han skrattar så han blir alldeles knäckt. Alltså. Och han tycker det är så roligt. Och så när vi klappar händerna, då blir han så jätteglad. Så det är väl kul att det glädjer någon på det sättet. Det är härligt skönt. Alltså. Ska vi sjunga här sabbat shalom? Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, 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 Shabbat, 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 shalom. Amen. Välkommen Fredrik. Ska vi ta en gång till, eller? Ska vi ta en gång till, ja. Ja, vi tar en gång till, för nu har ju Fredrik kommit. Ja, okej.
Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat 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 shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat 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 shalom, Shabbat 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 shalom, Shabbat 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 shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat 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 shalom. Och få den här sabbatsstämningen att infinna sig. Det är makalöst. Som sagt, om 2 veckor så firar vi Chanukka. Det är en jätteviktig högtid. Jag pratade med Leila här innan och jag håller med henne. Det är väldigt lite poängterat i Bibeln. Det står i Nya Testamentet på ett enda ställe att Jesus gick in i Jerusalem då under den högtiden. Sen står det inte så mycket mer. Och i Gamla Testamentet så är det Makkabeeböckerna som de har röjt undan en del och tagit bort. Men vi vet ju att det här med ljuset i templet och så vidare, att det var Makkabeet och upproret, att de slog sig fria när de höll på att bli förslavade. Och så firar vi den här festen, Chanukka, i 8 dagar, som åminnelse av de här starka människorna på den tiden som krossade motstånden och blev segrare, precis som vi är segrare i våra liv, eller hur? Vi är segrare, jag pratade med Peter här innan också, och det är helt klart, han är också på den linjen att vi är segrare. Hur det än ser ut så är vi segrare. För vi står ju på Guds ord, eller hur? Och vi vet ju från de här tidigare gångerna vi har träffats att det står så tydligt att de här högtiderna ska vi fira. Och hur ska vi fira dem? Jo, vi ska fira dem tillsammans och genom att helga Herren. Så därför känns det så skönt att göra som han säger. Och inte bara hela tiden göra allt hela livet för att göra tvärt emot vad Gud säger. Som det känns som att samhället i övrigt gör allt tvärtom. För att man ska bryta av så mycket som möjligt. Och bryta så mycket normer som möjligt. Det verkar som normbrytandet har blivit den stora normen. Eller hur? Men det tycker inte vi. Utan vi gläds när vi kan göra det som är gott i Herrens ögon. Och hur vet vi det? Jo, vi studerar det som står i Guds ord. Vi läser Bibeln från perm till perm och ser att det finns sanningar rakt igenom hela vägen. Och alla sanningar är viktiga. Och vi vet till exempel att Jesu blod är väldigt viktigt. Det kan vi läsa ända från Abraham som fick symbolisera när han skulle offra Isak. Och Isak fick vara som en symbol för Yeshua offer. Det finns mycket att säga om det, men det är en stark berättelse som man kan tänka på när man läser sin Bibel, att det här är saker och ting som fortfarande lever i både judars och kristnas medvetande. Så var det här offrandet av Isak. Och många trodde ju, eller när vi läst Bibeln har vi trott kanske att Isak kan vara kanske 3, 4, 5 år. Men man kan, om man studerar Bibeln noggrant, se att han var nog runt 30. Precis som Herren var ungefär runt 30 när han blev offrat på korset. Så det är en väldigt stark förebild. Och vi kan se att Abraham var en föregångare i tron, trons fader. Medan Yeshua var trons hövding och fullkomnare, eller hur? Amen. Halleluja! Så ska studera lite idag om Guds storhet. Jag har skrivit som överskrift så här: vilken mäktig Gud vi har. Amen. Man tänker inte på det alltid så ofta, att hur stor och hur mäktig han är. Men det är evigt. Evigheten är stor, eller hur?
Så många gånger tänker vi att ordningen med veckor, dagar, år, timmar och tider är någonting naturligt. Tänker vi en gång till kan vi se att vi har ett system som används över hela jorden. Titta över hela jorden så ser ni att man har delat in i veckor, timmar. Allt det här är universellt över hela jorden. Vi kan se att han satt sitt sigill på flera ställen. Siffran 7 återkommer på flera ställen. Fundera lite så kan ni se att 7:an, den finns där hela tiden. Genom hela skapelsen kan vi se sådana här sigill. Men allting skapades genom att han talade sitt ord. Det är ganska mäktigt. Tänk om vi kunde göra så. Vilket mysterium. Ingen evolution. Skapelse genom ett talat ord. Men så kommer vi till det största miraklet. Det största miraklet är att vi kan få evigt liv genom tro på hans sons offerdöd på Golgata. Det är ofattbart stort. Att det kan vara så kraftigt det. Och att människor dödar varann runt hela jorden på grund av den här sanningen. Man försöker antingen att trycka på sanningen eller hugga huvudet av sanningen eller på något annat sätt markera att det här är sant. Så därför så försöker vår fiende, Satan, försöker göra allt så att det här ordet, budskapet om tron på Guds son, att det ska stoppas. Han gör allt. Och vi kan se att han bombar synagogor, han bombar moskéer, han kastar granater i folkmassor och mördar folk med k-pistar och flygplan och allt möjligt. Bara för att få slut på den här sanningen som måste få höra genom hela universum. Att Gud har en son, en enfödd son, som han offrade på ett kors för ungefär 2000 år sedan i Jerusalem. Och om vi tror på det, vi kan välja. Vill vi ha evig död eller evigt liv? Vi kan välja vilket vi vill ha. Och åtminstone jag känner en väldig förtröstan av det här, att tror vi på honom och att han har uppstått från de döda, och om vi bekänner det, då får vi leva för evigt. Då blir vi frälsta oavsett vad vi har gjort. Det här är en så stor sanning, så ju mer man tänker på det, desto större blir den. Att vad vi än har gjort här i livet, om vi har mördat, om vi har stulit, om vi har gjort allt som vi vet är fel, finns inget som inte kan förlåtas. Han förlåter alla våra sjukdomar, förlåter alla våra synder och helar alla våra sjukdomar. Och vi ska be för människor med behov av helande från sjukdom. Efter en stund här så ska vi gå in i förbön. Och vi tror att Herren kommer att hela. Både genom att vi har såna här dukar som vi ber för. Och att vi kommer att be böner i namnet Jesus. För vi tror att det finns inget annat namn genom vilket vi kan bli frälsta eller helade. Och det är det namnet. Och sen kommer vi till en annan punkt som jag tycker är jätteviktig. Och som vi kan ta till oss en sån här dag mitt, eller i slutet av hösten. När det kan kännas som lite träligt att gå till kyrkan när det är mörkt. Och vi har mycket annat att hinna med och så vidare. På samma sätt som han har givit oss naturlagar som reglerar naturen, har han givit oss sin Torah för att visa oss hur vi ska leva. Vi kan alltså välja om vi vill leva under Guds välbehag eller inte.
genom att leva i enlighet med Guds rättesnöre, Toran, eller ej. Vilken omsorg! Visst är det starkt? Vi har alltså ordet på vår tunga. Vi kan säga ja eller nej till Toran, till de 10 buden, till alla levnadsregler. Och en tredje punkt. Guds folk är spridda över hela världen och ska återsamlas i Jerusalem. Amen. Amen. Och vi sjöng en sång här för ett tag sedan som heter Baruch Haba Beshem Adonai. Och det betyder, om jag skulle översätta det till svenska språket, att välsignad var det han som kommer i Herrens namn. Och i vilkens namn kommer han? Jo, Yeshua, han kommer i Herrens namn. Och när vi tillsammans, vi kallas med ett annat ord för Efraim, när vi tillsammans med Juda kommer att säga det och ropa till honom, välsignad var det han som kommer i Herrens namn, då gör vi det när vi ser honom. Han kommer att uppenbara sig för oss. Och jag tror det kommer vara en härlig stund där i Jerusalem. När vi tillsammans med det judiska folket. Vi kan få se hur det här folket som har varit så otroligt negativa mot det namnet och den personen, Jesus Kristus. Att de ropar för att han ska komma och vara deras herre. Halleluja! Så nu ska vi se vad Nya Testamentet har att säga om den här sanningen. Utkårelsens hemlighet. Var står det någonstans? Någon som vet? Vilket brev? Galaterbrevet. Och då står det så här. 11:25. Bröder, jag vill att vi ska känna till denna hemlighet så att vi inte har för höga tankar om oss, om er själva. Förhärdelse har drabbat en del av Israel. Och så ska det förbli. Till dess att hedningarna i fullt antal kommit in. Därför kallar vi det här för hedningarnas tidsålder som vi lever i just nu. Men vi ska komma in i fullt antal, står det här. Halleluja. Och det är så hela Israel ska bli frälst. Som det står skrivet, från Sion ska frälsaren komma och ta bort ogudaktighet från Jakob. Och detta är mitt förbund med dem när jag tar bort deras synder. Då vet vi vad han talar om, eller hur? Halleluja. När det gäller evangeliet är det fiender för er skull. Men när det gäller utkårelsen är de älskade för fädernas skull. För Gud ångrar inte sina gåvor och sin kallelse. Förr var ni olydiga mot Gud, men nu har vi fått barmhärtighet genom deras olydnad. Så har nu också de varit olydiga för att sedan få barmhärtighet. Genom den barmhärtighet som ni har fått. Gud har gjort alla till fångar under olydnader för att sedan förbarma sig över alla. Herren kommer att samla oss alla och föra oss samman i Jerusalem. Herren känner oss alla. Han känner oss alla, bara och en. Det är oerhört att förstå det. Vi är ganska många. Kanske närmare 7 miljarder på den här jorden. Och han känner alla till namn. För han har skapat oss alla. Under tiden kan vi läsa psalm 91 och begrunda omsorgen. Han har skapat allt. Han som har skapat allt. Han känner oss alla. Och nästa överskrift heter så här, gemensam måltid.
Det finns en oerhörd kraft i det här att fira måltid tillsammans. Vi kan tänka på den här måltiden också. Det kom till mig just nu när Abraham firade måltid med de här två änglarna som kom. Tre änglarna. De var tre änglar. Jag tänker mig att det var två änglar och Herren själv. Och det var så viktigt. Och det var viktigt att göra brödet fort så man skulle inte behöva ha osyrat bröd. Eller inte ha syrat bröd, utan det skulle göra snabbt allting. Men ända sedan dess och sen hela vägen genom Guds ord så vet vi att måltiden är symbolen för någonting väldigt viktigt. Så därför har jag skrivit så här. Ni kan fundera på det. Firandet av Herrens högtider är ett av de starkaste andliga vapnen. Vi manifesterar genom ett tecken. Vi tog upp det för några veckor sedan, att sabbaten är vad då? Sabbaten är ett tecken. Ett tecken. Det står ju det i Guds ord. Tror vi på Guds ord? De flesta gör det här i varje fall. Och då vet vi det, att sabbaten är ett tecken i andevärlden. Att vi tror på Gud. Och då betyder det att vi har makt att bryta ner fästen. Hur vet då de här andefurstarna att vi har makt att göra det? Jo, de kan ju se på oss varje sabbat, att vi firar sabbat. De kan se att varje högtid så gör vi vad vi kan för att fira hans högtider. Och då finns det tecken. Jag tror att varje gång vi gör det så manifesteras det här tecknet. Och det kommer, de kan se det i vår ande och i vår själ. Att det här är människor som firar sabbat. Jag tror att det är jättetydligt i andefärden. Så när vi går ut och så står det också på ett annat sätt i Gamla testamentet att en jagar tusen. Eller två jagar hur många? 10 000. Tusen demoner var. Det är ganska mycket. Men när vi står tillsammans i gemensam förbön och bryter ner fästen. Vi bryter ner islam, som är en av de värsta fästena som finns på den här jorden idag. Det förslavar väldigt många människor. Och många människor kommer under den här demonen som har i sig massa horribla saker. Av både mord och hugga huvudet av. Halshugga. Allt det här finns i den där andemakten som förför så många människor över hela jorden. Och därför kan vi stå upp mot den, och varje gång vi gör det så är det 1 000 demoner som fri från var och en av oss. Och när vi är två då är det 10 000 som bara försvinner. Och vi kan bryta ner de här fästena. Så därför är det jätteviktigt att vi aktivt står emot islam, både i bön och även annars. Att vi är så fast beslutade i vårt inre att det här är någonting avskyvärt, någonting hemskt som vi inte vill att det här landet ska drabbas av. Och vi vill inte att människor ska offras på den här demonens altare. Utan vi vill att det ska utplånas. Och det finns sådana krafter som vill få bort islam från det här landet. Man har till exempel sagt att man ska bygga moskéer på olika ställen i Sverige. Och det har rest upp väldigt motstånd mot det där. Och jag vet inte om de kommer klara av att bygga de där moskéerna någon gång. Jag vet varje fall i Värmland att man skulle bygga moskéer där. Men det har rest upp väldigt motstånd mot det.
Norrköping finns det också ett väldigt motstånd. Så vi får se hur det går. Men det börjar gå åt rätt håll. Och vi vet att fler och fler har vågat säga ifrån. Att det här är någonting som inte representerar det som de flesta svenska människorna vill ha. Vi vill inte ha den här ondskan eller smutsen i vårt land. Vi vill ha evangelium. Vi vill ha Jesus Kristus. Amen. Så att som sagt, gemensam överenskommelse bön är mycket verksam. Yeshua har överkommit, vadå? Världen. Yeshua har överkommit världen. Så därför så har vi seger i den här andliga kampen som inte är mot kött och blod, står det i Bibeln, utan mot ondskans andemakter i himlarymderna. Och därav är islam ett av de värsta fästena som vi bryter ner med glädje. Inte skulle Amen. Vara möjligt. En av dem, han heter Peter Einhagen, och han är expert på det här med film och ljud och sådana saker. Och det är han som filmar det här, som redigerar alla filmerna, som lägger ut dem på YouTube. Så vi kan tacka Peter med en applåd här, Fred. Att han gör det här fina arbetet. Och han är verkligen professionell. Han har lärt sig den långa vägen. Men han har tagit emot instruktion och lärt sig från grunden hur man gör allt det här. Så tack Peter. Och Shabbat Shalom.